och välkomna till Kökets middag. Idag ska vi göra en rätt helt byggd runt brynt smör faktiskt. Bästa kryddan som finns i hela världen. Vi ska koka champinjoner i brynt smör med blomkål. Vi ska göra en puré av blomkål som vi ska ha lite brynt smör i. Vi ska steka torsk till perfektion i lite brynt smör också. Och så ska vi ha lite brynt smör på tallriken. Och ändå ska vi bara göra om det här lilla smöret. Nu kör vi igång på en gång här. Vad gör man då för att omvandla den här klumpen av smör till brynt smör? Jag bryner alltid i stekpanna. Det tycker jag är det bästa, för då blir det snabbare brynt. Jag bara smälter ner det på ganska hög temperatur så här. Låter det stanna. Och sen när det är nötigt och fint, då bara häller jag över det i en kastrull som är kall för att stanna av värmen lite grann. Och den ska vara ganska ljus tycker jag, inte för hårt. Bottengrums ska vara med. Och nu ska vi koka champinjoner och blomkål i det här så att det börjar koka in med lite brynt smör i grönsakerna där. Ja, champinjonerna är nedskurna, blomkålen är nedskuret. Sen ska det koka i det här brynta smöret. Sen ska vi koka resten av blomkålen i lite mjölk tills det blir mjukt. Sen ska det mixas med lite av det här brynta smöret också till en slät fin puré. Ja, vi sänker värmen lite grann på det brynta smöret här nu där champinjonerna och blomkålen ligger och kokar. Bara småbubblar lite grann, ungefär 10 minuter. Det kan få sköta sig själv här nu. Sen ska vi koka blomkål i mjölk. Vi ska rimma torsken. Vi rimmar här nu runt om och det är för att få den lite fastare i köttet, att den håller ihop bättre och blir godare salt rakt igenom. Det är torskrygg här nu, men man rimmar ju all fisk tycker jag, med kolja och sej eller vad som helst. Mm, blomkålen är precis klar här och den ska inte koka för länge blomkålen, för då blir den lite så här dov i smaken. Den ska vara frisk och fräsch fortfarande. Nu ska det här mixas med lite av mjölken som vi har kokat den i här nu och lite av det brynta smöret. Så det blir en härlig slät puré här. Blomkålspurén är klar, den är len och fin. Och det här är ju nästan som en restaurangrätt det här. Mustig fin, det är mycket smak. Champinjonerna och blomkålen har kokat klart i det brynta smöret. Vi ska vända runt dem med lite spenat när vi lägger upp sen. Men nu ska vi steka torsken. Ja, ni gissar rätt faktiskt. I smör igen här, brynt smör. Vi ska använda lite av det här smöret och lite nytt smör. Jag torkar av torsken lite grann här för att den ska vara så lite vätska som möjligt på ytan på den. Det fastnar lättare när det är vätska på ytan. Det kommer hög temperatur i pannan med smöret här när jag steker den. En fantastisk smaskig rätt som ska kunna funka på vilken restaurang som helst. Och nu kan ni laga den hemma. Receptet finns på köket.se som vanligt. Lycka till nu!